Hanna, vi är så stolta över dig. Du var så himla duktig. Grattis! Och du var med på TV och du blev uttagen. Wow! Åh, mamma, jag är så himla glad att jag kom med. Det här är så himla häftigt. Men nu är jag jättetrött. Det har varit en jättelång dag. Jag måste vila lite. Wow, vilken dag. Och Pia blev också uttagen. Åh, alla tjejerna var så söta. Det här kommer bli så himla spännande. Hanna, du är tillbaka. Hej Emma, kom. Kom upp här i sängen med mig. Det hjälper dig att klättra upp. Wow, det var så himla häftigt att se dig på TV. Men om du verkligen vill vinna tävlingen så måste vi öva ordentligt. Öva? Ja, just det. Ja, och jag kommer kunna hjälpa dig. Jag kan hjälpa dig att lära dig att gå på catwalken och allt sånt. Jag kan vara din modellcoach. Vi borde börja öva nu på en gång. Redan? Modellcoach? Ska du vara min modellcoach? Alltså visst, det är ju en bra idé, men tycker du inte att det är lite tidigt? Nej, det är aldrig för tidigt att börja öva. Och de andra flickorna är jättesöta. Du måste bli bättre på allt om du ska vinna den här tävlingen. Kom, vi måste sätta igång nu på en gång. Okej. För det första så måste du kunna gå på catwalken. Och då ska man gå väldigt rak i ryggen och med en fot framför den andra. Kolla nu hur jag gör. Och så har jag sett på TV också att du måste motionera jättemycket. Emma, har du sett allt det här på TV? Är det därifrån du har fått den här idén? Ja, kom igen nu. Du kan börja med armhävningar. Du måste göra allt det här om du vill vinna tävlingen. Det verkar som att det kommer bli tufft för mig med Emma som coach. Kom igen nu. 1, 2, 4, 7. Emma, du kan inte ens räkna ordentligt. Nej, men det gör inget. Det viktiga är att du gör armhävningar. Mycket armhävningar. Kom igen, ge inte upp. Ja, men Emma, jag är jättetrött. Jag har haft en så himla lång dag. Kan inte räcka nu? Vi kan börja imorgon istället. Jo, men det är viktigt att du tränar så mycket som möjligt så att du blir bäst och vinner. Det är också väldigt viktigt att du kan leka med dockor. Det kan vi öva på. Det är en väldigt viktig del av att kunna bli Playmobils next top model. Du får öva med mig. Va? Leka med dockor? Ja, det kan vi väl göra. Jag menar, visst. Och vi har ju ditt prinsesslott som vi kan leka med. Okej, du får vara prinsessa. Kom. Åh, du är så liten. Jag bär dig. Jag kan vagga dig så att du somnar. Somna nu, Emma. Nej, det här var jätteobekvämt. Släpp mig. Aj, du tappade mig. Oops, Emma, förlåt. Jag måste nog öva på det här. Ja, jag sa ju det. Du måste öva på allt. Ja, Emma, men allvarligt. Det är nog för idag. Jag är jättetrött. Jag måste gå och lägga mig nu. Okej, Hanna, men du måste vinna. Så att du kan bli next top model. Och då kommer jag att bli känd som världens mesta modellcoach. Eller åtminstone bäst i Playmobil City. Ja, Emma, jag ska göra så gott jag kan, jag lovar. Kom nu, Emma, nu lägger vi dig. Dags att sova. Åh, vad spännande att Hanna blev uttagen till programmet. Okej, nu går jag och lägger mig. Men var ska jag sova i natt? I min säng eller ska jag ta Julians igen? Jag kan lika gärna sova i Julians säng. Den är jätteskön. Dessutom så passar det bra att sova i ett torn nu när jag ska bli modell. Lite kungligt liksom. Åh, gud vad skönt det ska bli att sova. Jag är jättetrött. Emma, då släcker jag lampan nu då, okej? Okej, mamma. Hahaha, jag tänder igen så fort mamma har gått. Okej, nu måste jag öva på att coacha modeller. Okej, du får vara modell. Och du också. Och så, vi behöver en till. Det får bli du. Men du måste byta frisyr. Ja, vi får tänka ut någonting. Okej allihopa, ställ upp er här så att vi ska börja öva på att gå på catwalken. Kolla nu hur jag gör. Sätt ner en fot framför den andra och kom igen då, nu gör ni efter mig. Åh, gud, det är riktigt tufft att vara modellcoach, vad trött jag blev. Jag tror jag måste lägga mig ner och vila lite.
Gud vad jag sov gott. Den där sängen är verkligen så himla skön. Men vad är det här? Har Emma redan gått upp? Leker hon redan så här tidigt? Emma, vad gör du? Har du sovit här? Jaha, nu fattar jag. Hon har tränat med dockorna för att gå på catwalken. Wow, hon är verkligen seriös med att bli modellcoach. Vad gulligt att hon anstränger sig så mycket.